vi går vidare. Och då är det Petra Odentun från Metria. Välkommen att visa din presentation. Ja, som sagt. Jag heter Petra Odentun och jag är här för att berätta om NNK. Nu ska vi se här. Ser ni förresten presentationen? Eller Nej. Har den tappats? Inte Nej. Ännu. Nej, okej. Okay. Nu ska vi se. Kommer den. Och så ser vi mig där också i ett hörn. Så. Ja, nej, men nu syns den bra. Nu syns den bra. Jo, jag heter Petra Odentun och jag jobbar på Metria. Och jag ska berätta lite om karteringen av Natura naturtypskartan, NNK. Och det här är ju någonting som vi gör för Naturvårdsverket och har gjort det sedan start 2012. Och vi klassar alltså Natura 2000 naturtyper då inom skyddade områden. Och för det mesta så sker den här klassningen innan områden blir skyddade. Nu ska vi se här om vi kan få själva bild. Precis det som jag sa, jag ska berätta lite om Natura naturtypskartan och hur går karteringen till. Och sen lite om de olika underlagen som används. Och sen så tänkte jag också ta lite exempel. Syftet med NNK, alltså Natura naturtypskartan, det är alltså att ta fram ett aktuellt underlag. Så att när man tar upp den här Natura naturtypskartan så ska man se vad har vi idag i de skyddade områdena utifrån olika naturtyper. Och den ska beskriva då den faktiska utbredningen av de naturtyper som ingår i art- och habitatdirektivets bilaga 1 inom skyddade områden. Och skrivelsen den faktiska utbredningen, det förstår vi ju allihopa att det är ju en fråga om upplösning och vad man är ute efter och så. Men jag ska försöka ringa in här lite vad det är syftet med NNK. Vi har i alla fall karterat det här sedan 2012 då när NNK drogs igång. Och tidigare så har det ju funnits någonting som heter basinventeringen som var ett avgränsat projekt mellan 2004 och 2008 som gick ut på att just kartera skyddade områden och då natura naturtyper. Och de här uppdragen var då gjorda länsvis så att varje län hade ansvar för sin basinventering. Och man hade, och det var väldigt blandat hur karteringarna gjordes i olika län. Man hade olika förutsättningar och man hade olika områden. Så i vissa fall la man bara in att här har vi skog, här har vi öppen mark och sen så gjordes det ingen mer noggrann kartering. Medan i andra län så har man använt de här omfattande tabellerna som fanns inom basinventeringen där man kunde registrera otroligt många olika faktorer och arter och allt. Så att det var väldigt blandat och det här blev ju lite problematiskt när man skulle försöka få en helhetsbild över hur naturtyperna fördelade sig nationellt inom de skyddade områdena. Så en grundpelare för när NNK drogs igång då på uppdrag av Naturvårdsverket, det var ju då att man skulle ha en likartad kartering nationellt inom de här skyddade områdena och där alla län skulle ha samma grund att utgå ifrån. Det kan man ju säga att vi tar ju inte fram en detaljkartering och gör inventeringar och fältbesöker alla områden eller så. Utan vi använder de underlag som finns tillgängliga för att skapa liksom en bas för länsstyrelsen att utgå ifrån. Det ska gå ganska snabbt att göra så därför så är ju inte detta en detaljkartering på samma sätt som till exempel... Hallå, ja. Ja, hallå? Ja? Hör du mig? Ja, jag hör dig. Hallå? Ja. Ja, nej men det här, stäng av mikrofonen precis. Ja. Det var någon som kom in. Okej, jag förstår. Ja. Det ska gå ganska snabbt att genomföra karteringen. Och alla naturtypsgrupper karteras samtidigt. Vi skiljer inte på
vi har ett område och då kan det vara öppna naturtyper, limniska, skogliga naturtyper. Så att det är liksom allt samtidigt och det förhålls till varandra samtidigt. Så vi har liksom ingen fokus. Däremot så finns det vissa begränsningar som jag kommer in på sen. Och underlaget då, det bidrar ju till att länsstyrelsen ska kunna identifiera områden som är nästan naturtyper eller områden som man tror kanske är en naturtyp men visar sig inte vara det. Då kan man liksom gå in och fokusera på mer på detaljer, inventeringar, identifiera områden för fältbesök. Men också ha ett underlag också för uppföljning och skötsel. För meningen är också att länsstyrelsen kontinuerligt går in och uppdaterar NNK vartefter man har vidtagit skötselåtgärder och man har fått en effekt inom de skyddade områdena. Sen så är det ju då det här som vi har pratat om, att det handlar också om att när grundkarteringen görs från början så är det lite för att undvika den här skohornseffekten som vi har pratat om, att man försöker knö in naturtyper där de kanske inte riktigt hör hemma, utan att man har liksom en nationell blick över det hela utan att favorisera någonting och då inte ta hänsyn till länsstyrelsens specifika egna målsättningar och behov på det viset, utan det ska vara liksom en generell kartering. Och just det, nu ska vi se vad hände här. Jo, och då tänkte jag bara, det här är bara ett litet kort exempel på NNK och just den här överblicken och alltså variationen av naturtyper. Och det här är också någonting som, där vi har väldigt stora sammanhängande arealer där länsstyrelsen generellt sett har svårt att komma ut i fält, utan det krävs att man tar sig ut med helikopter. Och då bidrar de här karteringarna, särskilt i stora otillgängliga områden, att få en överblick över vad som finns och hur stora arealer det är, vad som är tveksamt och vad som sannolikt är en naturtyp. Och sen kan man fördjupa sig i det. Vi som jobbar med NNKs grundkartering gör ju det utifrån uppdrag från Naturvårdsverket och Mikael Lindberg, som är då beställaren. Men vi har ju också två andra kravställare på Naturvårdsverket, Anneli Mattisson och Conny Jakobsson. Och det finns ju många fler på Naturvårdsverket som vi hela tiden har en dialog med utifrån vilka behov som finns. Men också tveksamheter som dyker upp och sånt som behöver diskuteras och redas ut i förhållande till då de svenska tolkningarna till exempel. Och här har vi också en kontakt med Artdatabanken och med länsstyrelserna, en fördjupad kontakt. Och just nu så är vi 5 stycken karterare och jag och Esmeray har ju varit med egentligen från början av projektet och jag har varit projektledare och uppdragsansvarig, men har lämnat över till Henrik Sadli för att göra lite annat också. Sen så har vi också en konsult som Tommy Lövgren från Naturgis, och han är ju, jag skulle säga att han är en av Sveriges främsta naturtypskännare och tolkare. En fantastisk kompetens och resurs och entusiast. Och jag har ju redan pratat lite om vad NNK används till, men den används ju då generellt till vissa delar av rapporteringen, framförallt för habitatdirektivet. Också kring uppföljning inom skyddade områden där man tar fram statistik till exempel nationellt för vad som finns och inte finns. Bevarandeplaner, åtgärdsplaner och skötselplaner. Man gör bristanalyser för att se vad är det för naturtyper vi har i vissa delar och vad är det som saknas. Man kan ju också lite titta på status där. Sen används också det här ofta för olika analyser inom grön infrastruktur, till exempel pollineringsanalyser och utökade naturtypskarteringar av specifika habitat. Då
Då ska vi se. Och vad är det då som karteras i NNK? Jo, vi karterar naturreservat och nationalparker. DOS-objekt som ligger i fördelningsplan. Det är alltså områden som sedermera kommer att bli naturreservat och nationalparker. Men det är inte säkert att de går till beslut. Vi karterar Natura 2000-områden och prioriterade områden från Länsstyrelsen. Generellt så karterar vi då inte ovanför fjällnära gränsen och inte marina områden, även om vi har karterat en hel del ovanför fjällnära gränsen. Men generellt sett så är det underlag som ligger inne i NNK är framgisade underlag från basinventeringen. Och havsmiljöer så karterade vi marina områden fram till 2013 delvis. Men i övrigt så stöttar vi länsstyrelserna när de vill ha in sina marina karteringar och hjälper dem med det. Jag kanske inte ska gå in så mycket på det där. Så här ser det ju ut då, vår karteringsprocess, att vi DOS-objekten läggs till fördelningsplan och vi karterar och sen så med hjälp då av olika underlag. Och sen så bedömer vi också huruvida ett område behöver flygbildstolkas, så kan det gå vidare till flygbildstolkning. Annars så laddas det in och delges till länsstyrelserna. Och det ska jag också säga att en stor, mycket tid läggs på kalibrering gemensamt inom gruppen. Men vi har också fältkalibreringar tillsammans med länsstyrelsen, Naturvårdsverket. Och vår förhoppning är ju att eftersom vi har en kommunikation kring tolkningen av tolkningarna med Artdatabanken, så ser vi också att den här diskussionen kring kalibrering, och där har jag också haft en dialog med NILS-projektet och Anna Lard kring vissa naturtyper som vi har jobbat intensivt med, hur man faktiskt kan utbyta erfarenheter. Och så det är ju en värdefull, någonting värdefullt att gå vidare med. Vi karterar ju då ytor, linjer och punkter. Och vi utgår ifrån, jag tror att jag kanske tar det här till en... Ja. Nej, så gör vi inte. Vi karterar ytor, linjer och punkter. Vi karterar inga undernaturtyper och vi använder oss av en grundläggande avgränsning ifrån topo 10 som det nu heter, med fastighetskartan. Så att vi utgår alltså ifrån de gränserna i ett första steg som vi sedan justerar. Vi har en minsta karteringsenhet för skog på 0,25 hektar. Öppen mark är det 0,1 hektar, så ni förstår att det här är större områden som kommer att vara heterogena. De blir inte lika specifika som till exempel när man inom NILS-projektet liksom avgränsar en yta och tittar specifikt vad som finns i den, utan det kommer att finnas, det kommer att vara annat ingeneraliserat i de här ytorna. Precis, då ska vi se. Och som underlag för tolkning använder vi ju de här vanliga underlagen då, svenska tolkningar för Natura 2000 naturtyper som Artdatabanken och Naturvårdsverket har arbetat fram. Och sen så använder vi den gamla flygbildstolkningsmanualen. Vår egen arbetsbeskrivning där vi har beskrivit väldigt mycket olika hänsyn som man behöver ta till olika områden i landet, olika naturtyper och så. Lite specialare och sånt där. Och sen så nu ska vi se. Och sen så de allmänna vägledningarna och sen också de här instruktionen för habitatinventeringar, de tittar vi naturligtvis också på. Sen har vi ju en mängd olika underlag, och nu är ju det här några slides, men vi använder oss av underlag från Vick Natur. Och här finns ju omfattande beskrivningar, skötselplaner, kartor, det kan finnas foton, men det är väldigt blandat vad som finns med här. Det är sånt som länsstyrelsen har lagt in när de har undersökt möjligheterna och sånt som ligger som underlag för att fatta ett beslut om ett områdesskydd. Det har vi tillgång till. Sen så levererar ju länsstyrelsen också andra typer av underlag, rikkärr och inventeringar, skogsbeten, sånt som kan vara svårt att se.
Sen har vi här ett urval av mängder med olika underlag som vi också har när vi karterar. Primärt karterar vi i infraröda ortofoton från senaste tillfället, men vi använder ju såklart hela vägen tillbaka till 1940-talet, finns det ju i Skåne till exempel. Men sen så har vi ju hela vägen där som vi har de här olika VMS-tjänsterna och kan specialbeställa foton också. Och det är ju ett väldigt viktigt underlag också att kunna titta i historiska foton. Men sen så har vi ju klassiska underlag som jordartskarta, berggrundskarta, markfuktighetsskikt har vi ju flera, och höjdmodeller och inte minst laserdata, trädhöjd. Nationella marktäckedata är ju fantastiskt att kunna använda som ett indata, men också andra typer av satellitdata, Sentinel. Nu. Och då har vi alltså, nu förstår jag att tiden rinner iväg, men vi klassar ju då naturtyper enligt primärt då fyra olika typer där vi har, och det här skiljer sig ju också kanske ifrån hur ni andra karterar. Vi använder oss ju också, vi karterar ju allt inom det skyddade området även om det inte är en naturtyp, utan förutom då att den specifika naturtypen som är säker, så kan vi också sätta om vi är osäkra på vilken natura naturtyp vi har, men också huruvida det är en icke-natura naturtyp eller natura. Det är också en osäkerhetskod och en information för Länsstyrelsen att reda ut. Och sen så också områden som är icke-natura naturtyper. Och här finns det också olika kategorier. Det finns de som är snart natura naturtyp som man då kan bevaka för att höja upp. När det har gått 10 år till exempel så kanske den har nått den typen av status. Och här har vi ett exempel drag på de skogliga naturtyperna. Men också de som är icke-naturtyper i de olika kategorierna. Vi har ju olika attribut. Vi har ju även naturtypstatus och karteringsstatus. Och det här är någonting som uppdateras av Länsstyrelsen. När man har tittat på ett område så uppdateras karteringsstatusen med det som man då har gjort. Man kanske har varit ute i fält eller inventerat eller bara granskat det vid skrivbordet. Naturtypstatusen, där följer ju också Länsstyrelsen upp att om vi har en mark som inte är fullgod eller fullgod naturtyp. Målnaturtyp är också någonting som anges av Länsstyrelsen och kopplar då till skötselåtgärder och hur man vill att området ska utvecklas. Och här har vi ett exempel på Bredfors och Spjutholmen naturreservat som vi karterade om här ganska nyligen med nya förbättrade underlag. Och i det här exemplet då så längst till vänster så har vi utbredningen av de två naturreservaten. Det som är längst ner till höger är ju det som är Bredforsen, och här har vi också ett Natura 2000-område. Och här har vi använt oss av en svämmodell som har tagits fram specifikt för det här området och är justerat utifrån det här området med svämplan och så. Och sen så är längst, då, längst ut åt andra hållet med gula linjer och siffror, det är naturtypskarteringen då som Länsstyrelsen får i knät kan man säga. Jag tror att vi kanske hoppar över om resten av exemplen. Och sen så man kan gå in och titta lite mer på det här då i kartverket skyddad natur, och man kan också ladda ner, de finns tillgängligt då för skyddade områden, naturtyperna i NNK, och då finns det en nedladdningstjänst också i metadataportalen. Och vill man kontakta mig så går det bra att göra det. Frågor? Ja, jag kan tack så jättemycket Petra. Innehållsrikt och intressant. Ja, det är svårt att veta vad man ska välja för någonting. Det finns så mycket att berätta. Ja, men jag tror att du har valt rätt. Så det var jättespännande. Så får vi återkomma var och en på något sätt till dig. Men jag tar några frågor innan vi går vidare. Det är från Kalmar län, Thomas Järnetun. Har ni gjort någon uppföljning av eventuellt dubbelkarterade områden från Nils
jämfört med NNK-kartering? Nej, egentligen inte faktiskt. Alltså, Nils blev ju tillgängligt för några år sedan. Och det är ju ett önskemål som vi har. Vi har ju tittat på det synkroniserat i södra Sverige i en Sentinel-ruta som heter 33VVC. När vi har samtidigt jobbat med nationella marktäckedata och utvecklingen av det. Men också kring regeringsuppdrag för habitatkartering inom skogen. Men framförallt så har vi anmält oss eller tittat mycket också på Remil. Men vi har inte gjort en sån synkronisering. Och det skulle ju vara intressant att göra det. Jag tror att... Bra, tack. Och Henrik, har du någon kort reflektion om det? Så tar jag en fråga till Petra sen. Ja, men absolut. Vi använder faktiskt NNK som en urvalsklass i år. Så vi kommer kunna göra den här jämförelsen framöver. Och vi skulle även kunna titta på äldre data också och göra det här. Så vi är faktiskt på G och titta på det. Det är ju jättebra, för att det blir ju också en kvalitetsutvärdering. Kvaliteten inom NNK är ju väldigt variabel och det beror ju på hur mycket som uppdateras och så. Och sen när karteringarna har gjorts. Så att det är ju också, det kan ge många signaler. Det är bra. Tack. Och sen tar vi en om biotopskyddsområden. Frågan om biotopskyddsområde ingår i det ni inventerar. Nej, det gör det inte. Däremot så använder vi biotopskyddsområden som underlag vid karteringen. Och framförallt de skogliga biotoperna har varit till en stor hjälp när vi karterar. Men NNK karteras, alltså vi gör inte NNK-karteringen inom skogliga biotopområden. Utan det är snarare tvärtom. Sen skulle man ju kunna, vi har ju också ett storlekskriterier på ytor som vi tar ut för kartering. Som är 10 hektar, att ett område ska vara i viss storlek. Men biotopskyddsområden har inte ingått i uppdraget, utan det är primärt områdesskydd. Tack så mycket. Det är några fler frågor om skog och lite andra tekniska. Vi tar det vidare i de temavisa diskussionerna. Precis, jag återkommer i skogssammanhanget sen. Ja, tack så jättemycket.